Men Pontus måste jobba på sin jävla ekonomi alltså. Jag vet inte hur han ska lösa det på något sätt. Jag klurar på det. Och sälja något. Sälja något. Frågan är vad man ska sälja. Sälja själv. Ja. Tack Chris. Kör tack Chris när han tvättar bilen. Session här mitt ute i Heberg.
Mitt i fan ingenstans. Det är nice. Jag har ju körben, jag har ju grillen. Jag har ölen. Pick up bitches, jizz on big tits, and get your mistress to do my dishes. Cannibalistic, intangible, mechanical misfit. Scandalous dipshit, whose beats are too clean. So I'm back with some dirty tracks that would all be played through an 8-track and my grandma's hearing aid. I'm afraid though we rap for food, we still hungry. And cypher's eating up every motherfucker amongst me. People try to act stupid and stomp me. Boys. Hey, hey. Thank you.